Enligt andra poliser på plats så var det kaotiskt. Men det här nämnde inte du i ditt vittnesmål. Jag var inte där när det small. Jag var vid bilen, 2 kvarter bort. Du sa då att du gick för att hämta dina handskar. Jag minns jag inte, men ja. Ja, så kan det ha varit, ja. Dina kollegor intygade att du var inte där när Kronvall skadades. Men sen skiljer sig era versioner åt. Den här då? Nej, inte en till. Vad är det för skillnad på en snigel och ett fängelse? Snigeln har slemmet på utsidan. Onsdag imorgon, Paul. Jag vet. Det är lugnt. Jag är barnfri. Toppen. Vi hörs sen. Okej, okay, hej. Han låter nästan lite kär sen du sa jag till att stanna. Vadå? Det går väl alltid ut på onsdagar. Vi sitter och glor på en förlamad kollega medan Johan flörtar med hans fru. Hallå. Vi och vi. Fråga inte mig längre. Nej. Vad kan det bero på? Ja, du. Du får väl fira att jag ska sluta. Åh, jävlar, vad händer här? 50-37-40, vi har en misshandel. Vi börjar hit. Kom. Tack. Släpp henne! Polis! Släpp henne! Nej, nej, kom här. Har du något vass på dig? Hörru, stanna här. Hörru, kom tillbaka. Kom här. Sätt dig ner. Hur känner ni varandra? Sätt dig ner! Är du okej? Is your husband, boyfriend? Har du någon legitimation på dig? Du lever här? Svara på frågan. Katarina. Allt bra? Tjena, grabbar. Slog han tjejen? Jag har inte rört henne. Nu var det väl inte dig vi frågade, va? Alltså, ni känner ju mig. Fattar du inte svenska? Håll käften. Kan du svenska? Verkar inte så. Och det finns fler tjejer där uppe. Ja, du och Björk är mitt av det. Känner du honom? Mm, jag har stött på honom några gånger. Får vi sitta lite i bilen då? Hjälp mig! ...30-30 till 31-60. Det rör sig om misstänkt prostitution. Tjejerna är rumänskor, så vi behöver få hit en tolk. Så
So how many of you are working in this apartment? Huh? You don't want to say? You don't want to talk to the police? How about you? You don't want to say anything? Till 3160. Vi har en död person i lägenheten. Hur gick det? Det är lugnt. 5012. 5045. Ja, det gör du fast. Det tog den tid. Ja, vi uppfattar det. Varsligt. Jag är så ledsen, jag fattar inte hur jag kunde missa sprayen. Nej, hur fan gick det till? Förlåt. Du! Så vi blir kollegor på riktigt nu? Jag hörde att du ska till krimjouren. Mm. Hur firar vi det här? Inte idag. Paul! Från skild mellanchef på HSB. Han dog av inre blödningar. Enligt tjejerna så blev han ihjälslagen i affekt. Och den här Piotr, han har ett jävla humör tydligen. Jag såg att ni gått ut med bild. Ja, vi tror att han kommer försöka lämna landet. Robert visste tydligen vem det var. Ja, han har jobbat som dörrvakt här i stan förut. Så han har lite småskit i bagaget, men inga grövre saker. Men du, hur var det nu då? Du och Paul kom dit före de andra. Vi såg från bilen när han slog en av tjejerna. Nämnde hon något om vad som hade hänt i lägenheten? Nej. Vet ni vad som låg bakom? Ja, den här Engman, han ville slänga ut dem. Han jobbar på HSB, sa du? Ja, han ordnar lägenheten åt Piotr i utbyte mot sex enligt de här tjejerna. Och vad vi förstår så har han bedrivit bordellverksamhet där sedan EU-mötet. Och det var okänt för oss? Nej, vi fick ett tips i höstas, men när våra grabbar kom dit så var lägenheten rent tom. Hej. Förlåt, jag ska bara ta bilnyckeln. Här. Var det henne du låg med? Jag följer med dig ner till bilen. Skulle inte någon skiljas? Det beror på vem du frågar. Det är sent. Ja. Okej. Okay. Ja, men gör det. Det är bra. Kolla med morfar. Det är bra. Puss. Isador alltså. Alla andra verkar vara på Brömer. Har du inte hört? De har lagt ner EU-granskningen. Men den kritiken har inte blivit. Hej. Nej, den fanns en tidigare. Så varför en ny granskning? Det fanns en bred politisk enhet i den frågan. Han är så en jävla linslus. Det förhördes över 200 poliser och aktivister. Säpo och NOA var inkopplade. Det tömdes telefoner, kameror, master.
Polisen friades på samtliga punkter där vi utreddes för felaktigheter. Men det finns väl ärenden där det saknas gärningsmän? Som Valdemars väg till exempel? Ja, och det ligger hos Noah i Stockholm. Det som går att utreda har utretts till vägs ände, så nu kan vi lägga det bakom oss. Äntligen. Ja, grattis får man väl säga då. Ja, men grattis själv. Och det du hade blivit placerad. Mm. Kadefors är en bra chef. Han har inte pratat med dig, eller? Nej. Nej, och jag har inte pratat med honom. Bra. Tack. Varsågod. Jag har inte tid med det här. Bara varför skulle Piotr ens vara här? Han stod väl i dörren och sa, eller? Ja, det var mer än 2 år sedan. Ja, du får ta dem utredarna. Det är de som bestämmer vad vi söker. Är det köket här, eller? Ja, indeed. Kör vi igång, hörni. Trafficking och mord. Jag satt i skiten på riktigt. Är du förvånad? Ja, lite. Alltså, Piotr är hetsig, men smart. På vilket sätt då? Ja, visste vad man skulle smörja, liksom. Fixa droger, låta rätt person gå före i kön. Tjänster och gentjänster. Ja, ungefär. Var är Robert? Jag vet inte. Han gick bort i natt. Varför vill de inte ha oss där inne? Kalles pappa skyller allt som hände på polismyndigheten. Så de vill inte ha någon vanlig polisbegravning med hedersvakt. Men det ville Johan. Mm. Kollegorna måste få ta farväl och visa sin respekt. Han dog ju ändå i tjänsten. Ni ska inte ta åt er. Det här är inte riktat mot oss i turlaget. Var är Robert? Jag får inte tag i honom. Vi ska minnas Carl i ljuset av hans gärning. Som make, far och vän. Vi ska minnas den kärlek han gav till sina nära. Till er som har samlats här idag för att dela sorgen. Och för att ta ett sista farväl. Det man kan söka tröst i en dag som denna, det är att Carl nu är fri. Han är fri från smärta och lidande. Och när våra tårar har torkat så ska hans ljusa minne leva kvar. Sätt i bilen. Varför jag inte vara här eller? Kan du packa dig, går inte. Jag vill packa, jag vill prata med Lydia. Nej, vad håller du på att röra på? Ja. Robert, lyssna på mig. Jag vill prata med Lydia, Robert. Säger jag. Varför står du på mig? Vad fan, lugna ner dig. Va? Du förstärker mig då. Sätt i bilen. Va? Sätt i bilen. Jag ska inte sätta mig. Sätt dig i bilen. Robert, lyssna på mig. Lugn. Vad gör Tommy? Tommy, vad gör du här? Ja, Tommy, vad gör du här, din fega jävla fitta? Fan, Tommy var här! Vad fan gör du här? Nej! Du är så jävla feg, Tommy! Nu räcker det! Tönt!
Din fega fitta! Jävla fitta! Lugna dig! Lugna ner dig! Ja, vi visste inte att han skulle komma, okej? Okay? Vänta, Anton. Åk hem. Ja, skalar jag kort. Vi har fått in en tips om att Piotr Lobos syntes i Majorna igår. Så vi kommer röra oss där resten av dagen. Så väl i bil som till fots. Vill du fråga på det? Nej, okej. Okay. Sen har jag bara en sak till. Och det är att ni måste lämna in era tidrapporter innan fredag. Jag vet att jag tjatar om det här. Men Annette på lön är på mig hela jävla tiden och det börjar bli riktigt jobbigt, så om ni bara kan skicka in den här förbannade tidrapporten en gång så får ni en lön 25 också. Bra, vi ses vid bussen. Paul, har du en servett? Hans sändning idag. Från 5-0. Mm. Till samtliga patruller. En person som liknar Piotr Lobos ska nu befinna sig på restaurang Stopet i Majorna. 51 14 20 lyssnar. Var ligger Stopet, kom? Valdemarsväg 11, kom. Vi är där om ett par minuter, kom. Det är uppfattat. Återkom när ni närmar er. Klart slut. Robban, du kan hoppa ut. Va? Ja, men jag skickar efter en bil, så. Ska jag inte följa med, eller? Ska jag inte följa med, eller? Till 14.20, vi är på plats, kom. Okej, okay. Avvakta tills vidare. Ensamstyrkan är på väg, kom. Ja, det är uppfattat, klart slut. 5-0, klart slut. Robert. Robert! Konstigt att han är lite ur balans just nu. Men jag har haft problem länge. Problem vet jag inte. Skojar du? Så, sen vi kom hit har Johan och Robert skjutit verkans eld 3 gånger. De är inte som andra poliser, det vet du också. Ja. Ja, men vad ska jag göra? Jag har sagt ja till att stanna redan. Nej, jag vet inte. Din mamma kanske kan göra något. Kan vi fråga i alla fall? Ja, det är svårt nog att få folk till Johans turlag. Jag fattar. Det ser inte bra ut om jag är inne och petar i sånt. Nej, nej. Nu har jag frågat i alla fall. Så jag får hjälpa din kompis.
Men inte dig. Är det så? Idag till exempel så höll Robert på att skjuta ihjäl en turist. Om du undrar varför ingen vill jobba hos oss. Ja, nu ligger det som sagt inte på mig. Ja, var bekvämt då. Men var inte dum. Jag har mitt eget jobb att sköta. Och det där med att fokusera på rätt saker, det har väl aldrig varit din starkaste grej. Ändå tog de in mig på krimjouren. Så något rätt måste jag ändå göra. Ja, det gör du säkert. Men nu är det så att jag ska till Stockholm ikväll. Och? Kan du ta hem min bil? Så slipper jag ha den på flygplatsen. Tack. Hör du inte vad jag säger? Jag orkar inte. Lyssna på mig, du klarar det här. Jag tänker dra mig. Det ger du fan i. Flytta på dig. Robert! Katarina, ska du hem nu? Ja. Kan du släppa mig i Majorna? Ja, absolut. Hur mår du? Det har varit lite mycket, kanske. Jag fattar det. Jag kände inte Kalle, men det måste ha varit fruktansvärt det ni tre råkade ut för. Du kan släppa mig här framme. Var ska du? Jag ska träffa någon bara. Tack för skjutsen. Ja, såklart. Vi var inte tre man på Valdemars väg. Vi var fyra. Han träffa? Jag vet inte. Han hade hörlurar. Jag tror inte han hörde bilen. Det kommer nog ta någon timme till. Hur är det med honom? Robert kommer hållas nedsövd även efter operationen så att inte hjärnan tar mer skada. Sen vet vi inte. Tack. Har du någon att vara med ikväll? Jag stannar. Bilen bromsar inte. Va? Jag tror han blev påkörd med flit. Fick du med dig i din redogörelse? Jag vet ju inte säkert. Vi ses imorgon. Du behöver inte stanna. Jag åker helst inte med honom. Han är på att köra ihjäl oss på vägen hit.
Är det du som ska höra mig? Mm. Hur är det? Sådär. Jag är ledsen för sist. Nej, tänk inte på det. Ska vi börja? Mm. Vet ni vem som körde på honom? Inte än. Men i förhöret du lämnade på plats och sa att det verkade medvetet. Ja. Föraren stannade ju inte efteråt. Kanske fick panik? Kanske. Och det var inte så att Robert sprang ut framför bilen? Nej, nej. Inte en chans. Alltså, jag såg det ju med egna ögon. Vadå, tror ni att han försökte ta livet av sig? Enligt Johan hade han det tufft psykiskt. Men det visste du väl om? Jo, men just Johan brukar vara väldigt bra på att vifta bort det. De hade ett tjafs innan ni åkte. Ja, jag såg det, men jag vet inte vad det handlar om. Johan försökte få Robert åka till psykakuten. Men den ligger inte i Majorna, så han skulle någon annanstans. Ett levande bevis, det är att ni som idag påbörjade ett yrkesliv. När en kollega skadas eller dör så är det en förlust inte bara för oss utan för hela samhället. Men vi står starka idag och imorgon. Och ett levande bevis för det är ju ni som idag påbörjar ert yrkesliv. Ni börjar i en svår tid, men jag hoppas att ni ser framtiden an med optimism. För ni behövs. Och ni kommer göra skillnad där ute. Så får jag be våra nya poliser att stiga fram. Grattis Barat till avslutad utbildning och lycka till med framtida tjänstgöring. Grattis Hus till avslutad utbildning och lycka till med framtida tjänstgöring. Grattis Keri till avslutad utbildning och lycka till med framtida tjänstgöring. Nej! Jag skickar den till mig då. Katarina? Grattis. Vi har ju tjafsat en del, du och jag. Men du blir en jävligt bra utredare. Ja, vi får väl se. Så jag skyller en ursäkt. Du såg ju Robert Måde. Jag borde ha lyssnat på det här. Det hade hänt ändå. Tror du? Ja. Lycka till på krimjouren. Vi lär ju ses där. Det gör vi säkert. Dessa två rummen. Mm. Jag visar dig vart du ska sitta. Här tänkte du kunna sitta. Perfekt. Tack så mycket. Jag blir drånad.
God morgon. Jobbar du dubbla skift nu också? Jag glömde tömma skåpet. Tja. Tjena. Hallå. Det är sånt här man vill hålla på med när man har jobbat en hel natt. Ja. Vi ska förnya aspiranter så vi tömde Roberts skåp igår. Men ja, hans grejer ska vara kvar här inne. Johan vägrade ta bort dem om han nu skulle komma tillbaks. Åh, sorgligt. Du, har du frågat din mamma förresten? Jag har inte hört något. Hon kan inte hjälpa dig. Okej. Okay. Ska jag få dåligt samvete över det eller? Jag blev mer eller mindre idiotförklarad när jag sa att de hade problem. Och jag minns inte att du tog mitt parti då. Vadå, det är inte så lätt. Man vill vara en i laget. Det vill väl jag också. Men inte till vilket pris som helst. Nej, men du försvinner iväg och blir utredare istället. Hade jag fått den tjänsten, tror du? Lätt att vara ärlig om det inte kostar något. Jag måste gå. Tommy Söderberg. Var hos Johan tidigare. Kallas för Tommy Tusen. Som en pirat. Han var på begravningen. Och Robert blev jävligt förbannad när han fick syn på honom. Var de osams? Ja, det verkar så. Jag tänkte bara det vore bra för dig att veta. Ja, vi tror att Robert har gjort något skit i jobbet om han nu blev påkörd med flit. Ska jag kolla upp honom? Kör. Förresten, vet du vad jag har hört? Jag har hört att Johan och Romvalls änka är ihop. Det vet alla i hela huset, förutom du. Vet alla i huset om dig och mig också? Det finns inget dig och mig. Ingen kontakt med de andra. Men har du något otalt med Robert? Nej. Varför blev han så arg på dig då? På begravningen? Jag vet inte, fråga honom. Han ligger nedsövd på sjukhuset med skallskador. Va? Han blev påkörd. Av en smitare. Har du bil? Bara cykel. Vill du kolla om den har krockskador? Nej. Däremot är jag nyfiken på det sista han sa till mig. Att ni var fyra personer på Valdemarsväg. Jag säger ni, för visst är det väl du som är den fjärde polisen? Mm. Varför har man inte sett eller hört något om dig? Ja, jag är väl ointressant. Varför undrar du?
för att ingen vill prata om det. Speciellt inte ni som var där. Jag var inte där. Inte när Kalle... Vad menar du? Fråga Johan. Helvete! Jag kunde ha frågat innan. Så du sluppit åka hem till den här mytomanen. Stå för det, helvete! Kiri, du har två händer. Använd dem. Ja, sätt honom ner. Så, försiktigt. Tommy är Sveriges fegaste polis. Som en jävla lögnhals. Ingenting han säger kan man lita på. Sitt ner! Ska du sitta nu? Har du dåligt? Fan, det ska vara så jävla svårt. Varför kallas han Tommy Tusen? Tusen ursäkter för att slippa jobba. Han stack när stenarna började hagla. Från Valdemarsväg? Ja. Han drog med svansen mellan benen. Övergav oss andra. Och så har en jävel mage att dyka upp på Kalles begravning. Med det sagt, han skulle inte våga ge sig på Robert. Inte ens i bil. Är du säker på det? Ja. Lägg inte mer tid på det aset. Paul, vi drar. Hallå? Nu kanske du förstår varför vi undrar vad i helvete det som pågår. Trängselskattskamera i Majorna. Bilden togs precis innan han mejade ner Robert. Du sa att de verkar bekanta. Ja, eller... Robert sa att de hade setts. Märkte du att det var något som inte stämde mellan dem? Att det fanns en konflikt? Nej. Var fick han bilen ifrån? Hyrbil. Ursäkta. Hittade ni något i Piotrs mobil? Ja, en lista med sexköpare. Alla nekar såklart och tjejerna vägrar peka ut om en HSB-killen fanns med. Stod Robert med? Nej. Men med tanke på det här så har det med någon sorts historia. Har du frågat henne? Nej. Det kommer startas en intern utredning kring Robert. Förvånar mig inte. Problemet är bara att vi måste serva SU med underlag. Och då kommer jag tänka på dig. På mig? Mm. Jag har ju precis börjat på jouren. Jo, men det här är inte på heltid. Ah, så jag ska vabba för dig under skilsmässan. Du har jobbat med Robert. Vem är mer lämpad för det här? Finns inte en konflikt i att jag utreder mina gamla kollegor? Inte som vi ser det. Vittnesskydd? Ja. Have you any idea where Piotr is now? No, and I don't care. I already told you I don't want to talk about men who buy sex. It's okay. Relax. Remember my colleagues? Have you seen him before? In the apartment or with Piotr? Never. None of them. Is he police? Yeah. You trust him? Yes, of course. Why are you asking? Piotr told us he knew a police officer, but we never met him. One of the other girls told us about him. He helped Piotr with stuff and she had to fuck him. Where can I find her? I have no idea. She left when we came. But her name is Laika. From Romania? No, other country. But she speaks little Swedish.
Var ska ni flytta dem? Ja, inte stan. Har de sålt så här också så har de ju röjt sin närvaro. Och den här Laika, hur hittar vi henne? Internet. Skottsajter. Men du ska nog inte hoppas på för mycket. Hon kan ju ha lämnat landet eller bytt namn eller något. Visst fick ni tips om bordellen i höstas? Ja, men det var ingen där när vi kom dit. De kanske blev förvarnade. Jo, det var vad vi trodde, att det fanns en läcka i polishuset. Hej. Hej. Betalt parkering. 2 dagar. Han hade kunnat åka runt jorden på 2 dagar om han kommit iväg. Det finns inga uppgifter om att han gjort det. Inga övervakningsbilder, inga passageraruppgifter som matchar. Ingenting. Men varför betala parkeringen? Han var väl rädd att vi skulle hitta bilen. Men vad spelar det för roll om man ändå tänkte fly landet? Han kanske inte hade så bråttom. Checkat in här. Kostar inget att fråga. Jag ser mig om lite. Ja. Ursäkta. Jag är från polisen. Har du arbetat här hela veckan? Bara tala lite svenska. Okej, jag förstår. Känner du igen den här mannen? Ja, han bodde rum 239 igår. Är du säker? Ja, igår. Här. Gå ner till receptionen och vänta där. Okej.
Ingen hjärnskakning? Nej. Tack. Snarare hjärnsläpp. Jag borde bara väntat på dig. Vi kommer hitta honom. Vi har folk överallt. Han hade en flygbiljett, va? Ja, han tänkte åka iväg till Rumänien ikväll. Så vi hade tur. Paul! Är du här ensam? Ja, Johan är ute på besök. Får jag kolla på väskan? Det är pengar i den. Nästan 100 000. Jag vet. Jag bara visa en sak. Kolla här. Från polisens beslagsförråd. Hur har han fått tag på den nu? 30-30 här. Eftersökt gärningsman siktad. Han går mot terminalen. Kom. 30-30. Kan du uppge din position? Kom. 30-30. Jag upprepar. Kan du göra din position igen? Tack. Kom. Men misstänkte rörs mot P5. Jag följer efter. Håll avstånd. Där låg väskan. 100 000 i knarkpengar. Skåpet loggar när det öppnas så vi vet när den försvann. Då vet ni vem som stal den också, eller? Vi kan se vilken som gått in här via passerkorten. Och den enda som var här den kvällen var Robert Björkmyr. Vi tror att din kollega stal pengarna åt Piotr, men att de sen blev osams av någon anledning. Det enda jag visste när jag klev in i det här garaget, det var att han hade försökt döda en polis. Det var liksom ingen läge att ta några risker. Du sköt 3 skott. Varav 1 var direkt dödande. Han siktade mot mig. Med en attrapp? Det visste jag inte då. Sen uppgav du fel position på radion. Ja. Ja, jag var stressad. Det blev fel. Kan det ha påverkat ditt agerande? Jag följde det regelverk som gäller vid nödvärn. Men jag tror att han sköt Piotr för att hämnas. Hur bevisar man det? Jag vet inte. Nu, han är avstängd tills vidare. Vad gör du? Leta efter Laika. Ta en paus. Följ mig till puben istället. Kan inte. Ska till krimjouren sen. Behöver roa dig ibland. Jag tycker att det är roligt. Och du behöver öva lite på dina inviter. Det var ingen invit. Det kallas omtanke. Så du
var någon som pratade med min väska. Okej. Vet du vem som gjorde det? Men väskan låg på stolen. Vi var på att dansa. Jag svär. Jag ska bara gå för lipparna på det där. Jag förstår att det här är jobbigt. Jag kan inte säga mer än att den berörda polisen är avstängd. Borde han ens ha varit i tjänst med tanke på tidigare anmälningar mot honom? Jag kan inte föregå internutredningen, så vi får vänta och se vad den visar. Tack. Tidiga intervjuer. Ser jag trött ut? Jag fattar inte att Johan fått hålla på. Han har aldrig blivit fälld. Och vad säger det om oss? Ja, att det är handlingen som prövas. Inte Johan som person. Sen har vi inte så många av hans sort längre. Vissa ogillar sorten och andra... Ja, ser den som ett nödvändigt ont. För det är oftast en Johan som kliver fram när det hettar till. Och inte en Tommy Söderberg? Nej. Inte en Tommy. Den fjärde mannen, som ingen vet vem det är. Ni höll honom borta från media, eller hur? Det var mest för hans egen skull, tror jag. Han agerade inte så snyggt. Jag måste sova nu. Så orkar du med nästa pass. Laika, sa du. Kan du bokstavera det? L-A-I-K-A. Och efternamn? K-U-U-S. Tack. Var grep de än? På något köpcenter. För snatteri. Gustav pratade med henne. Hon var på Ingenjörsgatan, så vi har rätt person. Vet hon att Piotr är död? Det är därför hon vågar peka ut folk. Kan du ta det här själv? Ja, visst. Jag måste gå ringa några samtal. Pappren är klara. Jag är snart skild. Skönt. Jo, min dotter tycker dock inte det. Nej, det förstår jag. Men går du? Jag fixar det här. Grymt. Tack. Hej. Välkommen. Du kan sätta dig här. Johan Jansson blev frikänd. Ja, det var lite så oväntat. Han bjuder på tårtan sen om du söger. Nej, det är bra för mig. Stänger du dörren när vi snar? Ta god tid på dig. Han är inte här. Är du säker? Okej. Bara så att det kommer med på bandet. Polisen som hjälpte Piotr finns alltså inte med på bilderna. Nej. Du ska få titta på några fler bilder. Han är där. Vad här? Vi fika. Kaffemaskinen. Vadå? Han med svart hår? Nej. Den andra. Han med uniformen. Hej. Vill du ha tårta? Nej, nej. Det är bra. Okej. Det blir mera firande på onsdag. Ni får komma då. Ni gör det, va? Ja, absolut. Bra. Vet du vad Darius tog vägen? Ja, gick han på hörna, så. Sitt ni och jobbar? Ja, oh, precis. Johan? Va? Kan man ta? Ja. Nej, men det är bara att ta. Jag kan lägga upp.
bra. Hur är det ens möjligt? Alltså, jag var borta i 30 sekunder. Och du då? Var höll du hus? Jag var tvungen att gå ifrån. Ni tappar bort ett nyckelvittne, både för oss och för internutredningen. Vad sa hon om bilderna då? Hon hann inte se dem. Nej, men vad? Tack, Kai. Ja, vi hörs sen. Ingen like. Nej. Fan. Ja, vänta. Du sa inte allt där inne. Kom igen, vad håller du på med? Laika friade Robert. Skojar du? Det är inte honom vi letar efter. Men varför sa du inte det där? Jag kan inte säga det nu. För att? Du måste ge mig lite mer tid. Snälla. Och tömde Roberts skåp. Ja, jag och någon kvinna från personalavdelningen. Låg hans passerkort där? Nej. Nej, vi undrade också. Johan tänkte att han kanske har rör hemma. Jobbar Johan i natt? Mm, men han hade något ärende hemma hos Lydia. Vi ska åka och plocka upp honom nu. Var bor hon någonstans? I Majorna. Typ där Robert blev påkörd.
Förlåt, stör jag? Nej, nej, inga fara. Skulle jag kunna få prata lite med dig? Ja, det skulle väl gå bra. Kom in. Tack. Jo, jag tänkte på det som hände på Kalles begravning. Robert sa att han ville prata med dig. Vet du varför? Han och Kalle var ju vänner, så han mådde väl som oss andra. Mm. Han blev ju påkörd här i området. Visste du det? Mm. Det är inte så att han kan ha varit på väg till dig när det hände. Nej, men varför skulle han komma hit? Vi umgås inte. Det skulle han inte. Buss har vetat vi träffas. Eller hur? Ja. Det visste Robert också. Att han skulle åka hit utan att tala om det för mig. Det finns inte på kartan. Nej, jag sa det till Darius också. Men han ville ändå att jag skulle kolla upp det. Så. Mm. Ja. Jag har som sagt bara ingen kontakt med Robert. Så. Det var väl det du behövde veta. Ja. Ja, nej. Förlåt om jag störde. Det är ingen fara. Hej då. Hej då. De har kört fast. Nu kan det bli så här. Som stal pengarna. Och Robert blev påkörd när han var på väg hem till Lydia. Vad skulle han säga till henne? Vad kan vara så viktigt att Johan erbjuder någon 100 000 för att tysta hans kollega? Och att han sen dödade Piotr som utförde jobbet? Valmarsväg? De blev överfallna av aktivister. Hur kan det vara Johans fel? Jag vet inte. Men Tommy kanske vet. Tommy stack väl innan det small? Men han ljuger. Alla ljuger. Jag tror han såg alltihop. Tror? Om jag går till åklagaren och tror en massa saker så kommer hon använda mitt huvud som boxningssäck. Kom igen, öppna! Kan vi gå nu? Dashkameran funkar så att den går igång när det är någon som rör sig framför bilen. För kung, för fosterland. Skål! Skål!
till, tack. Hej. Ja, men tjenare. Kul att du kommer. Har du lämnat Darius hemma? Har du lämnat Lydia hemma? Man får vara tacksam när kärleken drabbar en. Var det för hennes skull som du gjorde det här? Det finns på film. Alltihop. Du betalade Piotr för att köra på Robert. Han tänkte berätta för Lydia. Berätta vad då? Tror att det här handlar om mig. Det handlar om oss. Som poliser. Vi ska stå upp för de som behöver oss. Mot buset. Trots att folk radar upp sig efteråt för att spotta henne i ansiktet. Men vad de inte fattar. Inte ens inom kåren. I att backa vi. Låter dem ta mark. Då är det kört. Så vi gjorde vad som krävdes. Även om det kostade på. Du måste följa med oss, Johan. Kan jag gå ut själv? Visst. Säg hej då. Var ska du? Föräldraledigt. Ja, men just det. Just det. Hur känns det? Jo, men det ska väl bli skönt att komma härifrån ett tag. Det förstår jag verkligen. Du, var Johan med i bordellhärvan? Ja, åklagaren tror att det var motivet. Och att Robert tänkte berätta för Lydia. Men det tror inte du? Nej. Men det spelar ingen roll. Det ligger inte på oss längre. Allt ska in till SU. Mm. Jag ska förbi Robert på sjukhuset sen, tänkte jag. Ja. Hälsa. Om man nu hör vad du säger. Men du, ta hand om dig. Ja, tack. Det är med. Och bebis. Ja. Hej. Hej då.
får gärna ringa nästa gång. Sist jag gjorde det sprang du och gömde dig. Jag ögnade igenom Roberts sms idag. Så jag hittade ett meddelande han skickade till dig innan Kalles begravning. Vi måste berätta för Lydia, stod det. Du svarade aldrig. Jag trodde han skickade fel. Det tvivlar jag på. Tommy, jag vet inte om Johan har hotat dig, men han är borta nu. Kalle och Robert är också borta. Nu är det bara du kvar. Jag var inte där. Smaklig måltid. På jouren? Ja, i några veckor. Du har gjort bra ifrån dig. Och inte bara där. Det här var alltså inte min idé. Jag har pratat med Claes Fisell på utredningsenheten. Och det finns en ledig fast tjänst. Mm-hmm. Vadå, som assistent eller? Som utredare på grova brott. Varför är du så glad? Jag har blivit befordrad. Va? Utredare. Grova brott. Kan vi prata? Ostört. Thank you.
Johan sa att jag skulle vänta med min redogörelse. Och sen sålde han och Robert ut mig. Men när jag väl fattade vad det var som hade hänt så var det för sent. Varför gick du inte ut med sanningen? Ja, vem skulle trott mig? En mytoman som övergav sina kollegor. Media? Och vad hade jag uppnått med det? Bara skitat ner hela kåren. Man är lojal mot uniformen. Inte mot alla som bär den. Tror du på honom? Ja, absolut. Johan, sms:et, Robert på begravningen. Det är för mycket som stämmer. Tänk att ta livet av en kollega. Det är större än så. Allt trappades upp efter Valdemars väg. Media, våldet, insatserna. Man pratar om utländska provokatörer och allt annat. Så var det en av oss som kastade stenen. Om det nu är sant. Det får någon utomstående bedöma. Hur då? Han sa ju själv att han inte ville gå ut med det. Behövs inte. Man är lojal mot uniformen. Inte mot alla som bär den. När vi är tillbaka vill jag... visa dig en sak. Enhetschef grova brott. Blir du min chef? Jag tänkte berätta, men sen så dök Tommy upp. Wow, grattis. Ja, tack. Jag har precis dubblat mina utgifter efter separationen, så det här kom som en skänk från ovan. Kom. Om du går ut med det där så kommer du bara gräva upp en massa skit. Till vilken nytta? Om det är sant, skulle du och jag lastas för det Johan gjorde? Eller alla andra poliser som harvar på dag efter dag? Johan var också polis. Han var en av oss. Du vill ju bara inte låtsas om det. Du tror att du är osårbar för att mamma är chef. Och fråga henne om råd. Så såg jag hur stenen träffade Kalle i huvudet. Och jag såg på en gång att det här var inte bra. Vem kastade stenen? Robert. Och det var inte från demonstranterna. Det var Robert som slängde den. Vad tänker du göra med det här? Det här måste göras offentligt. Om det här stämmer så innebär det att Robert dödade en kollega. Enligt en person som påstod att han inte ens var där. Fast jag bedömer Tommy som trovärdig. Tror du inte vi skulle ha hört det här från andra i så fall? Men ni vill ju inte att folk ska prata. Att vara lojal är ju att hålla tyst så ni slipper höra all skit som händer. Dumheter. Om det här stämmer så förändrar det hela historien om vad som hände under kravallerna. Och någon måste berätta vad som hände. Ja, och den hjälterollen, den vill du spela, eller? Snälla. Varför gick han inte till er? Ha? Varför gick han inte till er? För det gjorde han väl inte? Eller? Vad du måste förstå, det är att du indirekt anklagar en kollega för dråp. Och han ligger i koma och kan inte försvara sig. Det här är inte riktat mot Robert.
Mm-hmm. Och du tror att andra i huset kommer att se det så? När en polis hänger ut en kollega? Du kan inte fortsätta som polis om du går ut med det här. Du måste välja. Jag går hit ibland. Du uppskattar han säkert. Mm. Ja, jag med. Efter allt som har hänt så... Det är en tröst att få komma hit. Han och Kalle var vänner. Det kan ingen ta ifrån mig. Visst är det så?